Ta väskan. Vi hittar den. Första cashen i Nordmakedonien. Vi har ett litet problem. Välkomna till geologgen. Idag har vi tagit oss ut på en guidad tur till Odrid och vi ska åka runt Odridsjön. När vi kommer fram i Odrid så tänker jag mig att guiden för att ta den och prata lite om hur det ser ut och historiken kring det här. Well, we will see that in different parts of the city we can notice different settlements from different periods. Starting from the antiquity, going down to the medieval times, which would be the churches, and then the old town where still people live is going to be of the Ottoman time. This is the amphitheater. This is one of the proofs of how old the settlement is in here. It actually has started the first or the earliest proofs and artifacts that were found for the city are of the 5th century BC. Then later on, with the arrival of the Romans, they expand the capacities and they build the structure as per the Roman style. Actually, the part of the amphitheater would extend up to the part of the houses, which it would make it one of the biggest in the Balkans, with the capacity of being up to 4,600 seats. The acoustics are very good. So if you would applaud from here, I don't want to bother the other people, you know. If I would apply, I would hear the sound wave, and if I am down to the stage, my voice would be heard very easily. So. This one is one of the most beautiful ones and the most well preserved. It's actually the St. John the Theologist, but the commercial name of it's Caneos Church. The reason why it's because on the side, here on the shore where we will be walking right next to it, it's going to be the place where the small fisherman's boat would be anchored. So basically back then it would be called Canoes. So the church took the name after the activities that would happen right on the next side of the shore and the cliff. So we will have a chance to visit the part of the church from inside. It's one of the most well preserved churches. Tände förbi. Jag tror det går där. Ta väskan. Odrid är en stad i Nordmakedonien. Och väldigt gammal sådan, ligger vid Odridsjön som är en av Europas äldsta sjöar och också den djupaste punkten är på 300 meter. Nu har vi lämnat guiden för att be oss till vår första cache i Nordmakedonien.
En traditionell med svårighet 2,5 mikro. Den ska vara vid ingången till gamla liksom delen av Odrid. Jag har inte här heller. Jag har på andra sidan. Ja, men leta någonstans är lite svårt med koordinaterna. Jag är egentligen mitt på vägen här. Se om det finns en ledtråd. Det är riktigt varmt idag. Där har vi en ledtråd. Och det är där. Det är en ledtråd som är jättefin. Här, kolla. Elskåpet där och upp. Elskåp? Ja, är det där har du till det? Ja, det måste jag. Det står inte. Nej. Har du varit på utsidan? Nej. Här. Och sen där. Yes, jag har penna. Har du en penna? Vanligt. Vi hittar den. Första cachen i Nordmakedonien. Vi har ett litet problem. Guiden ska försöka nå oss på meddelande när de har ätit färdigt och liksom allting är klart. Bara att vi inte har någon mobiltäckning så jag vet inte riktigt hur de ska få tag i oss. Det löser sig alltid. Kan behövas en ledtråd här också. En adder. Är det upp här eller? Det är en stig upp här. Spoiler, den här väggen ja. Vad är det som ligger nere i hålet där? Här, Ja. en sten. En sten överallt. Jag törs inte stoppa in handen heller. Det är där tror jag i alla fall. Spoilerbilden visar jag. Ja. Vill du komma och titta där? Jo, här. Andra fyndet. Andra cachen. Joho. Förklarar jag med. Vi har inget mer hörk i alla fall. Nej, det har vi inte. Nu är det bäst vi skyndar oss tillbaka till guiden. Morsa. Så att de inte åker utan oss. Galna turister från Sverige vet du, som ska ut och casha. Hitta alla Han burkar. visste ju dock vad geocaching var. Ja, han visste det. Ja. Jaha, är ni med i den klubben, sa han. Ni är med den klubben. Här inne har vi en av de här 365 kyrkorna som finns här i Odrid. En för varje dag. Man ska kunna byta kyrka när man vill. Det blev ju en riktigt vacker tur ner till Odrid och Makedonien. Fantastisk utsikt och fantastisk sjö där vid Odridsjön. Och vi hade en bra guide med oss också som pratade om historien kring liksom, kyrkorna där omkring, om staden och allt annat där omkring. Jag får tacka så mycket för att ni tittade och glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Självklart förtjänar Odrid en gilla och en tumme upp. Vi ses i nästa video här från Tirana. Hej då!